شالوم شالوم بيتسب إجزابير الله كم يتصنعكم شالوم قد فشاملين هون يفتح لوم دم نزمع التزخون هيوت قال حوكم سلاح الدين مس حونا سيم حزنا لكم متينا لنا وإذا هار البرودة سالادين البرودة سام كوميت ما داغن سو لوم نكافلو قال نزمع التزخون زبل تسجى نفسي تبدي داغن سو دار إن خال سمبلوم سترار سالسا يوحنس معرف حدا تغزلته يتريد يوحنس بريفت كابيتالات فاشتفو أنت فقر كنت نفسك هزتعيد بخلو دحن كتفلو كتعن من نيلك الله Det står, älskade broder, jag hoppas att det går väl för dig på alla sätt och att du är frisk liksom det är väl med din själ. ريخو إذا خمت نفسك هزتعيد يلو الله أفتنا إنجليش as your soul prospers. Så som det står i den här versen, liksom det är väl med din själ. I den engelska översättningen det står, så som din själ är för framgång, prosper. بزح سب ناي نفس مبلتساق نعو بزح تخرتها يوني. Många har inte investerat eller har stor fokus när det kommer att deras själ ska blomstra och finna framgång. ناي نفس مبلتساق أبيوتنا أتا أزيو أقداسي نسيو. Och en av de viktigaste som finns i våra liv, det är när vår själ blomstrar. كساكن ديهم أوشتهم بلتساقات. Till vilken nivå har ni blomstrat upp i er inre? كساكن ديها نفسكم تعنا زلوها. Till vilken nivå har er själ bra, frisk, välmående? سلزي ناي نفس بلتساقنا بلتساق هيوت كتنبر قبرك. Så när själens friskhet, när den mår väl, då kommer blomstringen ur av det. دخلنا أبجوبا يكونن أم نفسي. Att vara fattig är inte ekonomiska pengar, det är i själen. هفتون أبجوبا يكونن أم نفسي. Och framgång är inte heller i fickan, det är i själen. انت دا أب نفسنا أبو أمرونا دخاتات كوينا زحزنا جنزب انت حزنا مود يتوفون. Så om vi är fattiga i vår själ, oavsett hur mycket pengar vi bär i oss i vår ficka, så kommer det sluta med att vi spenderar och blir fattiga av det. سلز أكل نجاراتنا عند قصنا عند وسخنا ترح كنكي ندل ندحر كوينا وسان بارت نفسنا ساعكن دي بلتوكي. Så om vi har beslutat i våra liv att vi vill endast gå framåt och lyckas väl i våra liv, då är själen en viktig roll. كمتي أكلاتنا بخدان بتصبغ. Så som vår kropp blir snyggt genom kläder. كمتي خبدنا بمكبز عنقل. Så som vår mage blir mättad av mat. نفسنا دما بفلتاتي دبلتك. Och vår själ blir vackert genom ord och kunskap. سلازي كساكن دين نفسكم زبلتكن زتعن فلتات وشتكم تمليكم الله. Så till vilken nivå har ni investerat er inre ord och kunskap som får er själ att blomstra? كساكن دين نفسنا تعنا زلوهم حسابات تملالا. Så till vilken nivå får vår själ saker och ord och kunskap som får den att blomstra? سلازي أزينا خبلو من دحر كنت نقولون كان حسبون زلنا أب نفسنا خندك يبلنا. Så om det är något som vi behöver väldigt vara försiktiga och väldigt noga med är från idag och framöver, hur noga och hur vakna är vi för vår själ? ودك أب نفسي. I själen finner vi svaghet och folk faller av. متساك أب نفسي. Och i själen finner vi också att folk kan resa sig och förändras. تسفى مقرات أب نفسي. Att tappa hoppet, att ge upp, det är i själen. تسفى مقبارك أب نفسي. Och att få mod att orka och vilja framåt, det är i själen också. أتلوسنو نفسنا بيني حسابات تملا الله. Men det som avgör, det är med vilka kunskap eller ord får vår själ bli omringad av. سلازي متحف قدوس نفسنا متان كل جزء تعنا خيرلوها أفيليب معرف 4 تقصيشو مونتا. I Filipperbrevet kapitel 4, vers 8. كم زيلو بزترف سحواتي حق زبلة رزنا زلو زبلة قنوع زبلة نصوح زبلة تفتاو زبلة تصبق ورا زلو زبلة قال دقنت هون انتخوين قال نقدون انتخوين بقو حسابه. Och det står så här: för övrigt bröder, allt som är sant och värdigt, rätt och rent, allt som är värt att älska och uppskatta, allt som kallas dygd och förtjänar beröm, tänk på allt sådant. يسي كم تنخبدنا استمت أنا تصبق ما بخنا تقولوا ندلي. Så som vi vill att vår mage ska må bra, vår kropp, att vi är noga med vad vi äter. نفسنا دما بتصبق زينا زلو بتخكلنيا حساب بخبر حساب بقوت راح كتحسب حكم زبالة حساب بقوت راح كتحسب عدلك نبالنا. Och på samma sätt behöver vi ge chansen för själen att få endast det som är rätta ord och det rätta kunskap, det som är rent och sant. سلزي بزودقو حسابات بزجنقو حسابات بتسفازو قرصو حسابات نفسنا تدا ملينا نفسنا تعنا يبلا نفسنا بالسكتي أيكونت. Så om vi fyller vår själ med allt som är
av skrämmande oro och rädsla, ord som är kastade. Det är vi som gör att vår själ inte finner friskhet och mår bra. ኩነታትና ደይጣዓይ ክህሉ ክእል እዩ Vår omständighet kan vara att den inte är korrekt eller det går bra där. ኢትስ ኦኬ ነብስና ጥራሕ ከም ኩነታትና ከይከውን ግን ንጠንቀቅ Men det är okej om omständigheter kan vara svårt. Men det viktigaste är att vi beskyddar vår själ så det inte är dåligt med den också. ምክንያቱ ንዘይጣዓየ ኩነታትና ዝጣዓየ ነብስና ከጥዕዮ ይኽእል እዩ Och det är för att om vi har omständigheter som inte ser bra ut så kan vi förändra det om vår själ mår bra. ንዘይጣዓየ ነብስ ግን ኣሸጋሪ እዩ Men om vi har en själ som inte är frisk så är det svårt att kunna förändra. ስለዚ ዘይጠቅም ሓሳባት ምስ ቃል ኣምላኽ ድጻረር ሓሳብ ብፍላይ ዝዓመት እዚ ምስ ናይ ኣምላኽ ሓሳብ ድጻረር ምስ ንስኹም ትደልይዎ ተሓልሞ ምስኡ ድጻረር ነገር ኣብ ነብስኹም ስፍራ ይትሃብዎ ኣይትረኣይዎ ውሽጡ Så allt som strider med er vandring med Gud, allt som strider med Guds ord, speciellt det här året vi har gått in i, allt som strider mot er vision och dröm, ge inte det plats. ክቡር ነገር ረኣዩ ኣብ ክቡር ነገር ከዓ ክትመላለሱ ኢኹም Tänk på det som är värdefullt och då kommer ni vandra på värdefulla platser också. ንስኹም ብሉፃትን ክቡራትን ኢኹም Ni är värdefulla och segrare.